semester med familjen, en campingtur. Vi sätter vårt tält på bästa platsen. Det är nära till en strand, det är nära till en kiosk. Vi har hamnat i ett sommarparadis. På kvällen blir det tyst utanför tältet. Det är läggdags och barnen somnar in. Och min fru ger mig en inbjudande blick. Men allt jag kan tänka på är Thomas Quick. Thomas Quick, jag tänker på Thomas Quick. Det sägs han höget holländskt par med cirka 80 knivstick genom duken, genom tältduken. Att bli mördad på det viset vore kuken. Och det gör mig knappast mindre nervös att han är friad nu och kommer springa lös. God morgon, vi lever och solen strålar varmt. Vi badar, vi skrattar, livet leker. Efter bad och kaffe är jag hungrig som en varg. Men när frugan dukar fram, då blir jag arg. Jag reagerar när jag ser ett knivbestick. Tappar aptiten, jag är rädd för Thomas Quick. Ja, faktum är att hellre dör jag utav svält än att bli huggen med en kniv genom ett tält. Jag tänker på Thomas Quick, jag tänker på Thomas Quick. Det sägs han högget holländskt par med cirka 80 knivstick genom duken, genom tältduken. Att bli mördad på det viset vore kuken. Ni kan kalla mig feg eller så, men ikväll får frugan ligga ovanpå. Ja, ni kan kalla mig feg eller så, men ikväll får frugan ligga